Bil. Fortfarande bil. Bra. En CT också. Ja, CT. Två där. CT dog. En till var CT innan. Eller nyss. Råtta är. Det är två här, det är två här. Här råtta då. Spräng bara. Alltså på. Hus. Han har lut. Kan ha. Nice. Oh, jävla inte, men fuck you broder, du isar bara! Där ja, baby!